Ja, gitarrerna stämde ut när vi kom ut. Ja, det gick inte att spela. Det var hela melodin och spela fel ton. Ja, precis. Ja, det blir helt... Men alla fick göra det tillsammans. Jaha. Tio barn, jag blev lite rädd och såg tummen bort. Vad tror du det? Jag trodde bara att vi skulle spela. Hoppas att det är rätt. Nej, jag vågar inte.